Men vad är det här? Vad är det i människor som gör att de kan bli så elaka mot varandra? Gustav, du kom hit för 1,5 år sedan och du är egentligen en snäll kille. Men du var livrädd för att inte få vara med i det här gänget. Så därför bestämde du dig för att leda det. Och det lättaste sättet att leda, det är att skrämmas. Så har det alltid varit. Och du, Amanda, du är rädd för att Gustav ska börja tycka om någon annan tjej. För då skulle du framstå som värsta losen. Så då är det ju säkrast att göra som de andra. Och den som blir lidande är naturligtvis Jenny. Och då frågar man sig, går de här sakerna att ändra på? Ja, men det är klart det gör. Men det tar tid. Och den tiden har inte jag. Så därför fuskar jag lite. Sådär. Det känns verkligen som något viktigt kommer att hända. Jag var nästan lite rädd för att gå hit. Varför då? Du passar in här jättebra. Kom. Gustav, hur gick det? Okej. Jag satt krokben för honom. Och jag vet, det är barnsligt, men det funkar ju. Men sitt inte på det, spring och hämta papper. Skynda, blodet ner hela mattan. Vad äckligt. Vänta. Här. Gör ont. Sådär. Då har vi lite annorlunda läge. Ska vi se vart det leder oss. Hej. Du är väl inte rädd för mig? Jag vet inte. Det behöver du inte vara. Förlåt. Men vadå? Inget, som tur är. Vad är det? Öppna. Det kom ju lite blod på din andra. Försökte hitta en likadan. Den är jättefin. Den passar dig. Tack. Gustav! Vad gör du? Varför pratar du med henne? Det gör jag inte. Hon bara sitter där. Men skynda dig, vår soltid börjar med en kvart. Tittar du sådär konstigt på mig hela tiden? Vad vill du? Jag fattar inte vad du säger. Jag tänker inte lära mig det där viftspråket. Du rör inte det halsbandet. Ingen får röra det. Jag har fått någon speciell. Som en lindansare utan skyddsnät ska jag sväva över dig. Som en skugga utan solsken, som en hammare utan stäv, ska jag glida över dig. Yeah, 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 yeah. Hej, hej. Jaha, vad tycker du? Hur låter det, tycker du? Det låter sådär. Alltså jag fattar om mamma tyckte du sjöng fint på någon kräftskiva eller något. Men det här är inget du kan jobba med. Nej, nej.
Men jag har fått min första spelning. Vad säger du nu då? Vart då någonstans? Pizzeria Piraten, man trubbar du kväll där på torsdagar. Jag spelar imorgon redan. Spelade du upp för dem? Nej, men det behövdes inte. Jag sa bara vilken låt jag skulle köra. Du har väl ingen 40-årskris, va? Varför skulle jag ha det? Jag är bara 39. Han såg nästan blyg ut när han gav mig skarfen. Varför gjorde han det? För han känner sig blyg när han är med dig. Man gör det när man tycker om någon. Jag kommer aldrig våga gå fram till honom igen. Men vad ska jag säga? Tack för skarfen. Kan jag få en till? Jag kommer titta på honom i smyg. Sen kommer jag skriva en fånig dikt om honom. Som den töntiga tjejen jag är. Det här är ju helt fel. Jenny Lindgren, hon är inte snygg. Hon är inte som Amanda i alla fall. Men hon är ju snäll. Så tänker hon på viktiga saker. Exakt. Och ni passar jättebra ihop. Du tycker ju också om att tänka på viktiga saker, även om du inte vågar säga något. Hon blev ju glad för skarfen. Jag vet inte, om några veckor kanske jag kan skicka ett sms. Jag kanske ska vänta tills i påsk. Då vi ändå... Nej, men det här kommer att ta för lång tid. Jag tror att jag måste hitta på något. Hallå? Vem är det? Det är Gustav. Vem pratar jag med? Jenny. Oj, hej. Vad vill du? Nej, jag vill ingenting. Eller, alltså jag menar... Det var ju du som ringde. Eller, ja, fast jag är här. Jag är hemma. Jaha. Gör du något särskilt? Nej. Du då? Nej. Det var väl ingen hisnande konversation direkt, men det är i alla fall en början. Du, jag måste bara få säga att den här insamlingen jag har, den är verkligen beundransvärd. Insamling? Ja, till Sudan. Vi är flera stycken på jobbet som har lämnat bidrag. Fin flicka du har hittat där. Får hon att tänka efter. Det förstår jag faktiskt inte riktigt. Ja, men titta, där är hon ju, vårt lilla samvete. Jag bryr mig inte om vilka skäl du har. Jag bad er stå här i butiken för att hjälpa mig att sälja kläder. Inte se till att kunderna gjorde av med sina pengar på annat. Förlåt. Men det är bara jag. Denise och Jenny har ingenting med det här att göra. Okej. Jag vill inte att du jobbar kvar här. Och jag kommer att ringa till din pappa också och berätta varför. Ett sårad tjur! Ett djur i en bur! Hej. Du, jag vet redan. Denise mamma ringde. Om du ska skälla ut mig måste du ställa ner gitarren först. Annars går det inte att ta dig på allvar. Varför tror du att jag skulle skälla ut dig för? Du frågar ju bara de som handlar där. Om inte de hellre ville ge sina pengar till något viktigt. Ja. Ja. Du gjorde ju bara det du tror på. Som jag. När jag fick sparken. Ja, och nu har jag också fått sparken. Men var det värt det då? Ja. Då så. Vad är det där för skarf? Den är snygg. Jag har fått den. Av vem då? Av vem som jag ska träffa ikväll. Marianne, sätt här. Du är i tidningen här. Va? Jo, hörde. Ljuset i mörkret. Om fler företagare i vårt land var som Marianne Lundin skulle världen se annorlunda ut. 8000 kronor har satts in på Afrika i hjälpens konto från hennes lilla butik Claire och så vidare ner. Så här. Skynda er dit, låt er smittas av hennes generositet och så passa på att köpa något snyggt också. Nämen. Va? Stolt jag vill ha butik bredvid dig. Asch.
Ja, något måste man ju göra. Har du kontonumret då? Jag skulle också vilja sätta in lite nu. Visst. Hur var det nu? Och kranen till vänster, det är Cola Light. Kranen i mitten, det är Sprite. Och sen där nästa kran, det är Fanta. Och du får dricka hur mycket du vill, när du vill. Det är inte så illa att ha en farsa som är trubadur. Ha? Ja, hörni, då var det dags för kvällens trubadur. En applåd för Bob McKinney! Artistnamn, McKinney, lite irländsk där. Häftigt namn. Åh, tack. Tack för jag. Hello! Vad gör ni här? Lovade ju att ni inte skulle komma hit. Jag vet, men min mamma vill prata med dig. Jag har redan sagt förlåt. Jag är fri min vän, men det är så tomt på vägen. Och ensamma fötter orkar sällan långt. Bara ta min hand så går det mycket bättre nästa gång. Hej, det var jag. Jag var sugen på en pizza och så stod jag inte ut med hans vanliga bröd. Och sen kan det vara kul för honom att kunna imponera lite på Lo. För om en kvart låter det för jävligt igen, så jag passar på att njuta. Jag är friare nu. Jag är så mycket friare nu. Jag är fri.